Sådär, då ska jag se hur mycket energi som förbrukas under ett helt dygn. Jag har ju min kurva sådär och jag tar och flyttar upp den lite grann så att jag ser tydligt vilket svar jag får. Jag behöver inte kunna se hela kurvan i Y-led för att kunna räkna. Däremot måste jag ha hela intervallet i X-led. Alltså från 0 till 24 om jag ska räkna hela dygnet. Så då trycker jag Shift G Solve. Och så väljer jag integral så jag trycker F6 och så väljer jag integralen här på F3. Och så väljer jag den där. Och så tar jag från 0 till 24 för upper bound. Så låter jag den räkna lite grann och då ser jag här 15454 komma någonting. Så jag skriver här svar under. 1 dygn Förbrukas Och så skriver vi med två värdesiffror Då blir det 1,5 och så 3 nollor Megawattimmar Sådär Och 15 000 megawattimmar Då kan jag välja nästföljande följande prefix som är gigawattimmar som är 1000 Gånger större så då blir det 15 gigawattimmar. Så antingen svarar jag i gigawattimmar eller i megawattimmar. Sådär.